hur man gör när man prioriterar i Teams. Det är jäkla vad man ska läsa kluring. Och inte och i vilken ordning. Ja, också, det beror också på hur man använder Teams. I mitt fall så har jag Teams på mobiltelefonen i appen. Och jag använder appen i datorn också för Teams. För jag tycker de har liksom mest funktionalitet. Så då är jag ju tillgänglig i Teams ganska mycket. Och hur man gör med notifieringar och sånt där är ju väldigt olika. Jag har ju, på mitt telefon har jag inga notifieringar på överhuvudtaget. Utan där behöver jag aktivt gå in och kolla saker och ting. För jag vill inte bli störd. När jag vill själv kunna välja min egen arbetshastighet, så att säga. Men det betyder ju också att när man kommer in i Teams så finns det mycket information där. Om man kommer in på morgonen eller så. Hur gör du? Ja, det har jag faktiskt funderat mycket över. För att det är lätt att om det är mycket som då visas som oläst, oftast en fetad text eller så, som kanske inte alls då är direkt riktat till mig, men som jag förstår att det här borde jag kolla. Då har jag lärt mig längs vägen nu att just styra min egen hastighet, att inte bli stressad över att oj, här pågår en massa information. Eller när jag har varit på ledighet någon dag eller någon vecka eller så där, då kan det verkligen kännas så, utan att ta det i min egen takt. Men jag tror att det är viktigt att ägna det en tanke. Att inte tänka att det är riktigt på samma sätt som en oläst inkorg i mejlen. Utan att det är beroende på vad man har för överenskommelse. Och där har ju vi pratat mycket om. Vad är vår överenskommelse kring hur vi kommunicerar? Hur snabbt förväntar vi oss svar i Teams i relation till mejl eller något annat? Vad är vår nödkanal? Nu måste jag ha tag på dig. Vad gör jag då? Då är det oftast det ju telefon. Men att ha den typen av överenskommelse blir ju ännu viktigare i såna här kanaler. Nej, men jag håller med. För mig är det en skillnad i om liksom det är olika, det blir lite olika nivåer. Att en kanal där det har hänt någonting, då blir det ju en fet markering på den kanalen. Och så kan jag välja att gå in och läsa det. Men det kan också uppstå en notifiering där det står att nu är du adresserad i den här kanalen. Den känns ju mer akut ofta. Ja, precis. Så när jag liksom öppnar datorn och går igenom Teams så väljer jag att börja med dem. Och då fördelen om man jämför med mail, som jag tycker är verkligen extremt värdefull, det är ju att Teams, eftersom man organiserar arbetet i kanaler, så kan jag ju också värdesätta vilka processer jag engagerar mig före andra processer. Det blir inte kronologin i inkorgen som avgör vad som är viktigt, utan det som är viktigt, det är vilka arbetsuppgifter som är viktiga. Så att jag kan gå in i den här projektkanalen som det brinner i, före jag går in i kaféet där jag också är markerad. För att i kafékanalen så är det någon som har kommit på ett skämt som de vill visa mig. Och så har de markerat mig för de vet att jag tycker det skämtet är roligt. Men då vet jag så att säga i våran överenskommelse att kanalen som heter kaféet där vi har social interaktion. Den är inte så brådskande som kanalen för projektet är. Och just att Teams hjälper mig med sin struktur att prioritera min uppmärksamhet. Det upplever jag skapar liksom ett större lugn i mitt arbete än när jag får en flod av e-post som bara sköljer över mig. Just det, och det är många, vet ju vi, som precis som vi har väldigt många processer igång samtidigt och känner viss stress inför det. Jag vet att det pratas i stort i RISE om att vi har så många processer igång. Och då blir det så väldigt viktigt att hitta ett sätt att hantera det för att inte få en total överbelastning på kognitiv. Nej, och det, är också och det här stödjer ju verkligen. Ja, men verkligen. Ja, och det är också ett sätt. Alltså, för egen del till exempel, jag vet att jag funkar ganska bra när jag kan segmentera tid. Att jag kan säga, nu viker jag 4 timmar för att jobba med den här processen. Och det gör att, och då kan jag fortfarande ha interaktion i den processen, i den kanalen. Och sen så struntar jag i de andra kanalerna. För just de här 4 timmarna är inte fullt lika viktiga. Och sen kan jag gå in i dem och adressera dem. Så det gör att det också för mig när det gäller min egen tid. Hur organiserar jag mig själv i mitt arbete? Får lättare hjälp i att så att säga få systematik i det på ett bra sätt. Och vara kanske proaktiv, välja själv istället för att reagera reaktivt. Ja, alltså någonstans. Liksom, ett sätt att minska stress och tyngd på det är ju att få mer ägarskap och inflytande över sin egen tid. Och att jobba på det här sättet i Teams upplever jag hjälper mig med det.